Hej och välkommen till dag 4 i våran 7-dagars meditationsserie. Idag så tänkte jag att vi skulle fokusera på kärlek och medkänsla. Sätt dig nu till rätta på din yogamatta med korslagda ben i skräddarens position. På knä. Du kan också sitta på knä med yogablock under rumpan. Sätt dig på en stol. Eller kanske lägg dig på golvet. Gör det som känns bäst för dig. Och när du känner dig redo, slut ögonen och börja fokusera på din andning. För att må bra och bli lycklig själv så är det extra bra att fokusera på att andra ska må bra och vara lyckliga. När vi sprider kärleksfulla tankar till andra så påverkas vi också själva och blir mer kärleksfulla mot oss själva och gladare. Om vi sprider dåliga tankar så blir vi oftast mindre glada och mår sämre. Därför är den här meditationen bra för att få dig att må bra i slutändan. Vi börjar med att fokusera på någon som gör oss glada. Till exempel en vän, en familjemedlem eller någon som du tycker extra mycket om. Någon som du vill att det ska gå lite extra bra för i livet. Som du kanske känner värme och kärlek redan emot. Fokusera på personen och upprepa tyst i ditt huvud efter mig. Må du vara trygg och skyddad från fara. Må du vara glad och fridfull. Må du vara frisk och stark. Må du leva med lätthet och välmående. Jag tror att det där inte kändes särskilt svårt för någon av oss. Eftersom det var en person som vi vill all välvilja emot. Vi ska nu gå vidare i övningen och fokusera på någon i din närhet som kanske inte betyder så mycket för dig. Kanske någon som du ser varje dag men kanske inte känner så väl. Kanske någon som jobbar i din matbutik. Eller kanske den där som alltid står och väntar på bussen samtidigt som dig. Försök föreställa dig en person som du ser varje dag. Men du verkligen tycker något bra eller dåligt om personen. Jag ger dig en liten stund att komma på någon att tänka på. Vi ska nu rikta samma ord mot denna personen som vi gjorde mot din vän tidigare. Må du vara trygg och skyddad från fara. Må du vara glad och fridfull. Må du vara frisk och stark. Må du leva med lätthet och välmående. Hur kändes det där? Kanske det kändes bra att önska någon annan lycka i livet. Det kanske var lite svårare i och med att det inte var någon som du höll av. Ingenting är fel att känna.
Ju mer gånger du gör den här övningen, desto lättare kommer det att bli för dig. Vi ska nu göra det kanske svåraste i den här övningen. Vi ska försöka att rikta de här orden till någon som du kanske inte riktigt tycker om. Föreställ dig en person som du kanske har lite svårt för eller inte tycker så mycket om. En person kanske som har gjort det svårt för dig i vardagen. Eller en person som du bara inte riktigt känner att du klarar av. Och vi ska nu rikta samma ord till denna personen. Föreställ dig att du säger detta till denna personen. Må du vara trygg och skyddad från fara. Må du vara glad och fridfull. Må du vara frisk och stark. Må du få leva med lätthet och välmående. Hur kändes det i kroppen? Var det svårt att rikta någon form av välvilja mot den personen? Ju fler gånger du gör denna övning, desto lättare kommer det att vara. Ju mer kärlek du sprider, desto mer tillfreds med dig själv kommer du att känna dig. Och vi ska nu fokusera på hela världen. Alla som lever i samma värld som dig. Alla människor på denna jorden. Fokusera på dem som en helhet. Upprepa efter mig. Må du vara trygg och skyddad från fara. Må du vara glad och fridfull. Må du få vara frisk och stark. Må du få leva med lätthet och välmående. Hur kändes det för dig själv att rikta detta utåt? Det kanske inte var lika svårt som att rikta det mot någon som du kanske inte tycker lika mycket om. Vi ska nu göra det sista, en övning där du ska fokusera på dig själv. Rikta dessa ord till dig själv. Föreställ dig dig själv och säg till dig själv. Må du vara trygg och skyddad från fara. Må du vara glad och fridfull. Må du vara frisk och stark. Må du få leva med lätthet och välmående. Hur känns det i kroppen för dig? Var det svårt att rikta denna välvilja mot dig själv? Det är olika svårt för alla, beroende på vad vi tycker om oss själva. Men ju mer vi övar, desto bättre blir vi. Jag hoppas att du tyckte om den här meditationen och att den i alla fall kanske gav dig en tankeställare. Försök att sprida glädje till andra så kommer du känna själv att du får tillbaka utav samma.
Ju mer positiv energi du sprider, desto mer positiv blir du och desto gladare blir du. Börja nu komma tillbaka till kroppen. Ta lite djupare andetag. Känner du någon skillnad i kroppen från när du började din meditation? Ingenting är fel att känna. Vicka lite på fingrar och tår. Kanske sträck ut dig. Och när du känner dig redo så kan du öppna ögonen. Och komma tillbaka till rummet och din verklighet. Namaste. Och tack för att du ville meditera med mig. Imorgon ska vi köra en gående meditation. Så jag hoppas att det är bra väder där ute. Så du kan ta dig ut och gå. Om inte så kan du alltid vandra runt inomhus också. Om du gillar den här meditationen, lämna gärna en tumme upp eller en kommentar. Om du inte gillar den, lämna en tumme ner. Men skriv också gärna varför du inte gillade den.